tillsammans. Det kanske inte ser så bra. Det är skitat. För oss. Som vi är tillsammans. Förlåt. För jag inte kunde göra en video igår. Jag kunde inte. Jag var på den nattodag och glömde kameran. Sorry. Eller jag filmar med mobilen då. Men kunde inte. Och jag var på min pyjamas. Och vi bakade klart kaka där. Det var supergott och det blev kladdigt. Och jag hade pyjamas och sen blev jag så här lite chokladigt där. Så. Och jag vill gärna att du ska gå in och titta på Elions Life. L-I-O-N-S Life. Alltså Life. Så stavas man Life. Då är det video som hon lagt upp idag. Eller och då är det såhär Whisper Challenge. Whisper Challenge, ja. Nu måste jag ha hörlurar och hög musik. Jätte hög musik. Och sen ska jag typ den som inte har hörlurar fråga en fråga. Och sen ska du säga gissa vad jag sa. Så ja. Och typ sådär hur många år är det? Och typ såhär det är 5. Men man har hög musik så man hör ju knappt vad man säger. Så det är så här meningen. Så gå in och kolla. Prenumerera på henne och gilla. Det var typ allt. Men imorgon ska till kyrkan. Ja. Vad sa jag? Har jag sagt till er att ni ska gilla videon? Gilla. Och sen har jag också lagt upp en video idag, men att packa med mig till Karlstad, men hon gjorde det inte idag. Så i fredags, eller var det förra veckan i fredags. Och kolla här. Men alltså typ ingenting jag säger. Jag är så törstig. Luka Crash hallon. Men tack för att ni kollar på min video. Hoppas att ni prenumererar på mig. Och gillar verkligen. Då älskar jag er. Och du vet att jag älskar er så mycket och tror på er själv. Älskar er. Ses imorgon. Hej då.